God morgon allihopa, klockan är 07:37 och jag ser det. Men idag är ni i Dobbyn Vlog. Idag ska ni följa med behind the scenes av en strula inspelning. Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Okej, okay, nu sitter vi här. Vi har precis kommit in till set. Vi sitter här med Ted. Bara Ted. Basten. Okej, nu ska vi filma med Maja blir myggad. Så, vad händer Maja? Nu ska jag bli myggad. Här. Av the one and only Carl. Yes. Vad har du för tekniken när du myggar folk? Jo, då brukar jag ta bandet runt så här och så ber jag Maja snurra lite. Så. Och där sitter som en smäck. Som är snyggt där. Det ser bra ut, det ser bra ut. Vi är klara nu. Vad händer nu? Lunch. Pizza. Vad har vi här? Här, lite snacks. Det är shit dang. Nu har vi precis spelat in klart. Vi ska käka lunch precis nu. Vad blir det för lunch? Pizza, let's go! Hörni. All right, nu ska vi damma. Vi ska damma pizza. Vi ska... Alla kör. Kolla. Nästa plagget. Nathan.se. Okej, alla ska betygsätta pizzan. 1-10. Vänta då. Det smakar gott. Ja. 0-10. Nej, usch. Ja, jo, lite. 8-10. Jag har aldrig sett så mycket. Jag bara klänga. 8-10. Det är lite kallt. Den här med salami får 8 av 10. Jag gillar inte pizza så mycket. Nej. 7. Du då? Jag har 8 av 10. Ja. Vi ska vi ha lunchrast nu. Sen ska vi köra. Bananas. Okej, nu har vi käkat. Vi ska ha en till scen just nu. Vi taggade båda merchen på sig. Strula merchen. Alltid, nu kör vi en till scen. Let's go! Oh shit, that's a camera. Där kommer Douglas. Rasmus slipper visa upp sig. Hjulet går. Hjulet går. Nu ska vi köra klappa. Känns det bra? Ja, känns skitbra. Har du något att säga nu? Jag är lite trött. Men att Rasmus och Ted har... Jag hörde exakt vad du sa, Maja. Ted och Rasmus är kär i varandra. Sorry, Ras girlfriend, but he's in love with Sebastian. Friends with benefits, honey. Oj! Alltså, jag bara hörde allt vad du säger. Ja. Nu ska jag måla mina naglar. Det här är vatten, det här är inte nagelfärg. Men det är nagellack. Men du måste ha någon färg. Färg. Du lägger först på sånt här. Vet du det? Okay. Rasmus insats. Ja. Rasmus insats. Bara säga applåder. Vad vill ni hälsa till Rasmus? I Rasmus YouTube-kanal. Vi ska spela in den. I like your caps and hat company. Nathan, go and buy Nathan. Ja men tjena, jag tänkte bara komma med en annonsen. Som de säger i videon, vi släpper mössa den 25 november 2000. Gå in och köp Nathan.se. Det var bara det jag ville säga. Gå tillbaka till vloggen, stanna någon. Right now. Hi everybody! Bye Nathan, right now! Ni hörde exakt vad jag tänkte. Har ni ingen handshake? Jo, vi har en handshake. Okej, gör den. Okej, redo. Tja, det är det. Här har vi vår loge, Sturmas loge. Det här är bara för mig och Ted, slash Bastian. Allt vår fika har vi här, det här är bara till oss. Vi bjuder med oss såklart liksom. Men banan, vad har vi mer? Vad har vi mer? Show it. Äpple. Mer. Apelsin. Det kan vara problem med att man inte har muggar. Den här borta. Okej, men helt ärligt då, lite frågestund. Vad är det bästa med att spela in strulan? Fikat. Okej, men det bästa skulle jag säga är att träffa alla och trevliga människor och spela in. Okej, ja. Och sen fikat. Fikat, lunchen ibland. Ibland, då är det bra lunch. Ibland, idag pizza. Pizza. Det är prov. Det var bra. Det fick ni ju se innan vad vi käkade. Pizza. Glöm inte att Nathan.se släpper mössor den 25 november. Så att vill ni ha lite feta mössor? Jag har inte just någon här för de har snott den. De är så populära så att de går och snor liksom Nathan.se produkter. Men vill ni ha, glid in på Nathan.se 25 november 2000 för då smäller. Woo! Okej, nu är vi klara med en hel inspelningsdag. Klockan är typ 5 och vi kommer hit klockan 8. Det var en tuffig inspelningsdag, eller hur? We're tired. Okej, 0-10 på den här dagen. Rolig, den har varit rolig. En stabil... 8,5. 8.
8,5. Okay. Glöm inte gilla den här videon, kommentera vad jag ska göra i nästa video och prenumerera såklart. Och gå in på nathan.se, vi släpper mössorna snart. Let's go. Hej då.